Jag heter Maria Sandow. Och jag heter Hanna Björk. Och vi är scenkonstkompaniet Awake Project. Då ger jag tillbaka svaret till Polonius och lägger ifrån i dödskallen. Sista scenen då, hörni. Okej. Alla påklädda klara. Vi har funnits i Västerås sedan 2007. Och vi har jobbat med pedagogisk verksamhet Skapande skola sedan start. När vi arbetar med Skapande skola, vilket betyder att vi som artister och konstnärer kommer ut till er skola och arbetar tillsammans med barnen. När vi jobbar med barn i åldrarna 7-9, då brukar vi jobba kring mod och att vara en bra kompis. Hur man hjälper varandra, vi brukar jobba med att leda sin vän, se till att vara en bra kompis som stöttar. Om man är lite äldre kanske vi till och med gör en rap om hur man är en bra kompis. Vi brukar jobba med rytmer och med övningar där de får testa sitt mod. Till exempel falla baklänges som vi gjorde med de här barnen. Och peppa varandra i att våga, eller hur? När vi har jobbat med Awake så ser jag att efteråt så lever arbetet kvar länge. Dels i att barnen har kommit närmare varandra, det blir mindre konflikter i klassrummet. Det är lättare för dem att koncentrera sig och deras kreativitet har ökat. De vågar prova nya saker. 2, 3. Det roligaste var att falla från bordet. Jag har jobbat med dem jättemånga gånger i olika klasser. Både i klass 2, klass 4, klass 6, klass 8. Och det har alltid varit så, vare sig de har gjort 3 veckor teaterperiod i 8:an eller 2 dagar med klass 2, så har det genast blivit en liten föreställning som man kan visa för resten av skolan. Vi saknar ett svärd. Fråga Alexander. Mm. Hej, vi håller på och jobbar med Hamlet med en klass 8 i Västerås. Det är så många olika ämnen som faller in i det. De har gjort kostymen själva, de har bearbetat texten. Det är slöjd och det är bild och det är svenska och dramatik. Se, där i ligger knuten. Vem gick och släpade i svett och möda? Deras ordförståelse för svenskan har ju växt enormt under de här 3 veckorna. Jag mäktar inte! Kungens skull! Jag heter Molly Weiring och är 14 år och jag spelar Lattes. Då tar vi foten fram och vi kör några sappar och sapp. Vi har läst manus, vi har tränat på att spela alla scenerna i själva pjäsen. Jag tycker allt är roligt just nu. Jag har ju varit assistent i den här klassen ett tag och sett dem, och under de här 3 veckorna har jag sett hur de har mognat jättemycket. Vi försöker alltid vara flexibla och läsa av de barnen som finns i det här rummet idag. Och det är vare sig man kommer från ett annat land eller man har en funktionsvariation. Vi jobbar inkluderande så att alla ska känna sig delaktiga i den undervisning som vi gör. Ja. Bra. Jättefint! Det har varit roligt. Vi har kommit närmare varandra. Det känns som hela klassen kommer tillsammans bättre också. Vi är inte lika mycket uppdelade. Alltså, har man den enorma hjälpen som man har när man har Awake med sig, då kan man våga nästan vad som helst. Då kan man våga slänga, vad heter det, Hamlet på ett gäng 8-or. Det går. Perfekta lärare som teater, jag har inte sett något bättre för. Vill jag få egna nya idéer vad jag kan göra med min vanliga undervisning, och då menar jag svenska, matte, engelska, geografi, då ska ni definitivt kontakta Maria och Hanna, för de har lång pedagogisk erfarenhet både som pedagoger själva och som projektledare. Så tveka inte att höra av er till oss ifall ni har frågor, funderingar kring att skapa en skolaprojekt. Så förklarar vi vidare och vi jobbar tillsammans på att hitta en bra lösning. Ring oss eller kom förbi oss på växthuset i Västerås.